här med mellanmål, Sara. Ja. Hur ska man se på det egentligen? Alltså, om man äter frukost, lunch, middag, behöver man verkligen mellanmål? Nej, men jag kan tycka att ibland om man inte hinner åka hem och äta middag innan man ska träna, så kan man liksom dela upp sin middag i två. Mm. Alltså att man äter ett mellanmål innan träning och sen äter man en lätt middag när man kommer hem. Men det kan vara samma sak också. Det kan precis samma vara sak. Två olika saker. Nej, då kan vara det här kan du äta när du kommer hem. Det här kan vara middag, ja. Precis. Och middag kan vara frukost. Ja, men precis. Middag kan vara mellanmål. Man behöver inte vara att exakt de här ingredienserna är ett mellanmål, eller hur? Nej, och det här är ju dessutom en konstig kombo kanske. Jag har tagit avokado och använt den som en frukt. Det är kvarg. Det är kvarg. Precis, proteinrikt, fettsnålt. Många äter just nu. Ja, det är väldigt trendigt. Blåbär äter vi också mycket just nu. För det tycker vi är riktiga också. Blåbär som är blå, inte stora som är vita inuti. Nej, för de gillar inte du och jag. Nej, för det är inga antioxidanter. Blåbär. De är inte blå inuti. Nej, de är ju värdelösa. Och så lite så här frysta hallon. Oj, det här är fint. Mest bara väldigt gott också. Fast jag har nog aldrig provat avokado tillsammans med den här mixen. Nej. Det är nytt. Och honung. Och så lite god. Alltså honung har ju en del ser ju förstås sött och det är ju gott. Men det är också nyttigt, eller hur? Det är jättenyttigt med honung. Inte för att det är kalorisnålt utan för att det är antiinflammatoriskt. Och ja, det är jättemycket näring i honung. Om man ska äta sött, se till att äta söta saker som det är näring i.